Idag tänkte jag visa hur man sadlar en västernsadel. För det är ju många som kanske köpt sin första västernsadel och så vet man inte hur man ska göra när man sadlar. Och då börjar jag med att jag har en padd, och då är ju västernpaddarna, de är ganska mycket tjockare än vad en vanlig vojlock eller ett schabrak är som man rider med inom engelskrivningen. Och den lägger jag upp på ryggen så här. Och antingen så kan man använda sig av bara en sån här padd, och de finns ju flera olika färger och mönster och så man vill ha. Eller så har man som jag har bara en vanlig enkel svart under, och sen har jag olika filtar som jag lägger på ovanpå för att ändra färgen till vad jag vill ha. Och då lägger jag den ovanpå så här. Så, och då vill jag ju att den ska vara ganska så jämn över hela. Så då går jag och kollar att den ligger jämnt även på andra sidan. Då har vi fått på padden. Och då kommer vi till själva västernsadeln. Och den är ju lite tyngre än vad en vanlig engelsk sadel är. Så att man behöver liksom svinga upp den på hästen för att man ska få upp den på hästens rygg. Om man inte är superstark, vilket jag inte är. Och då brukar jag ta lite hjälp av både mitt ben och min arm för att svinga upp den på hästen. Och då ska vi se om ni är med. Och hej! Sådär. Och man får ju hålla emot lite grann när man lägger den på hästens rygg. Så att den inte bara dunsar ner liksom. Sen är ju den här padden mycket tjockare. Så att även om den skulle dunsa lite så dunsar den ju inte så mycket som om den dunsar med ett schabrak. Sen lägger vi upp den här. Så kan du få... Så, då ska vi visa från andra sidan. Här har man då ett litet spänne. Så att jag kan vika ner den här. Och så får jag loss den så. Och då får jag med mig sadeljorden. Och då är de här sadeljordarna lite annorlunda än andra. Och då ser ni, här är en väldigt viktig detalj som vi ska återkomma till. Och den är om man har en bakjord. Men nu har vi ingen bakjord idag, och då sitter den fast här bak i så fall. Så, då har vi tagit ner sadeljorden. Då har vi våran lilla rem här som vi tar loss. Och den ska jag visa sen hur jag har vikt ihop den på ett speciellt sätt. Och då har jag den långa remmen här. Och så tar jag min sadeljord här. Och så för jag i den här remmen i min sadeljord. Så. På den sidan, alltså i det stora hålet. Och sen om jag ställer mig på denna sidan. Så ska ni se här vad fiffigt det här är. Så drar man bara lite i den. Så följer hela sadeljorden med. Så, plupp. Och sen tar man den i ringen här. Sen tar man den bakom här. Så att den kommer nedanför under den andra. Och så kan man få se att sadeln ligger på rätt ställe också. Kanske man behöver putta den lite bakåt. Och sen om jag ställer mig här igen. Så kommer jag dra i den. Samtidigt som jag drar i den understa av de här tre. Ni ser att det ligger 3 här. Och då är den bakersta här. Och då drar jag i den samtidigt som jag drar här. Och då brukar Hailey skaka på sig och säga till att nu vill han inte mer. Och det brukar jag alltid dra många gånger. Så jag brukar dra sadeln först en gång när jag lägger på den. Sen kanske jag tränsar och så. Eller går runt till andra sidan och kollar att sadeljorden ligger rätt på den sidan. Så att jag inte drar allt på en gång. Och särskilt om man har en häst som är lite känslig just för sadling och så. Så då sätter jag bara fast den så här så länge. Så. Och då går vi tillbaka till andra sidan igen. Då vill jag bara titta att sadeljorden sitter rätt på denna sidan. För den kan ju korva sig ibland och vika sig. Så då lyfter jag bara här och tittar och ser att man ser hela både framänden och bakänden här. Så den inte har vikt in sig så här. För det kan den göra ibland, så att man är lite noggrann med det. Och sen vill jag ha ungefär samma avstånd härifrån på denna sidan och på andra sidan. Så att inte ena sidan är jättekort här uppe och andra sidan är jättelång. Så. Då ska vi spänna lite till nu när vi har kollat på andra sidan. Så då tar jag den bakre igen och i den framre. Och då ser ni att jag kan dra ganska så mycket mera. Och då kan man antingen, den här kan man ju sätta fast på lite olika sätt, den här flärpen.
Och också när man har spänt färdigt den så vill man ju sätta i den här i ett hål. Så då ska vi hitta ett hål. Jag drar lite till. Hej. Och då kommer det lilla hålet där. Då sätter jag i den i hålet. Så. Och då ser ni att den passar inte jättebra här. Och då drar jag tillbaka den lite. Så. Så att den ligger tight emot här. Och då har jag en änden. Och antingen om man rider lite finare, inte så fartfyllda grenar, så kan man sätta den i här. Och beroende på hur lång den är så blir den här flärpen olika lång då, eller hur mycket man har spänt. Men rider man fartgrenar som jag gör, då brukar hela den här ramla loss. Så att jag brukar aldrig sätta den där. Utan jag brukar antingen så sätter jag den, om jag har en väldigt kort bit rem, så sätter jag den så att jag bara låser fast den på den bakre delen så. Så får den bara hänga så. Eller så gör jag en så kallad slipsknut. Och det kan man också göra om man inte har ett sånt här litet spänne i som låser fast den. Och då sätter jag i änden på den här i ringen och sen tar jag den framåt. Så att den är framåt sådär. Sen tar jag den bakåt och in i ringen igen. Och sen så ner tillbaka i här. Nu var den här ganska kort. Men om man har en lite längre så är det väldigt käckt. Så ser jag att vi fick en liten snygg slipsknut där. Så har man en lite längre sadeljord eller en sadelbitsrem som är över, så är den så ganska så käck att ha över. Då har vi stigläderna också. De är ju också lite annorlunda än i engelsadeln. Då har de, för det mesta så har de en liten rem här som låser fast den. Så den får man öppna först om man vill ändra stigläderna. Så då knyter vi upp den här. Vi låser upp den. Och sen så är det ofta en lång rem så här med massa hål i. Och sen så sitter det en låsningsanordning här över. Så då måste man lyfta på den. Så. Så då ser ni att då sitter det 2 stycken metallbitar här i. Och det är den här lilla grejen här som man kan flytta upp och ner då, beroende på hur korta eller långa stigläder man vill ha. Så flyttar man den upp och ner. Så, sätter i den i hålet. Så där. Och sen så slidar vi över den här över den där igen. Jag vet inte om det syns. Så. Och sen så vill jag sätta tillbaka den här över då, om jag har ändrat så att den låser fast hela alltet. Då tänkte jag visa det här som jag sa förut, bakjord om man har det. Då har vi det viktigaste här, det är den här lilla ringen här. Då har man en bakjord, alltså en sadeljord som sitter i här, så har man ju en sadeljord till som går ner här. Och skulle det finnas en sån på den sadeln man har, så är det jätteviktigt att sätta fast bakjorden i den här ringen. Så att det går en liten rem emellan den bakjorden då till den här. För annars om man inte gör det, så när hästen börjar röra sig så kommer den bakjorden att åka bak och sätta sig i flanken på hästen. Och då får man en rodeohäst, och det vill vi helst inte vara med om. Sen rider jag ju barrel race, och där vill vi ju rida så fort som möjligt, och då vill man ju ner i vikt. Så då har jag plockat bort bakjorden på den här. Men den är särskilt viktig om man rider till exempel roping. Så, då ska vi filma hur jag gör när jag tar av sadeln då. För då tar vi tillbaka den här remmen. Och så tar vi loss den. Då får jag dra den lite uppåt. Så då lossar den lilla flärpen här nere. Och sen så nu tar jag tag i den översta och den bakre och drar loss den så här. Så. Och sen när man vill göra den här smarta grejen som jag gör, då tar jag loss hela den här ur sadeljorden. Och sen så tar jag min rem och så lägger jag handen på och så viker jag bak själva remmen bakom och tar igenom den genom ringen. Så. Och så drar den till lämplig längd. Så där någonting, så att de är ungefär lika långa. Och sen så gör jag en tjusig knut runt här igen. Den går in igenom, fram, bak igenom hålet, precis som jag gjorde förut. Och sen igenom där och så ner igen.
För då fick vi den där snygga lösningen som vi hade förut, så att man inte behöver krångla med själva jorden när man drar upp den. Då har vi sadeljorden här, och då vill jag sätta tillbaka den i den här lilla ringen där, så den inte hänger och sladdrar. Så då bara viker jag bak den här och kan vika in den, och så sätter jag den i här. Så då hänger den snyggt där. Nu ska jag bara visa hur jag tar av sadeln. Då har jag ju gjort färdigt allting så att den sitter och hänger här. Och stigreglarna är nere. Sen tar jag bara tag i min sadel. Och liksom, antingen så kan jag dra bara sadeln eller hela paketet. Och då brukar jag dra hela paketet. Och hej. Så gör man när man sadlar med en västensadel.